Vi har haft en kanonvecka. Ja, vad bra. Du kanske skulle vilja komma hem till oss någon kväll. Jag tänkte göra lasagne. Hej! Hej! Hallå, hallå! Är det bra? Med mig? Ja. Bra, ja! Jag är jätteglad för hans skull. Camilla är supertrevlig. Jag är glad! Du skrämmer de andra. Jag vill gå attackkurs. Du är snäll. Du vet väl inte vad jag tänker göra med dina ungar? Har du varit gift flera gånger? Fyra. Ja, jag tror på kärleken. Ja, det kan man ju verkligen säga att du gör. Följ med ut istället. Och ligga lite. Rida in en ny hingst. Jag säger upp mig imorgon. Tycker dina barn också att det är en bra idé? Du skulle aldrig låtit honom få den där pausen. Förvirra motståndaren.